Nej, jag har tidigare intervjuat transpersoner, så är det väldigt få som vill vara öppna med kirurgiska ingrepp, så att säga. Du beskriver det väldigt ingående. Varför vill du ha med det? Det är ofta en fråga som jag har fått. Är du opererad? Mm. Och jag brukar säga, ja, du vet, blindtarmen tog de ju här om året. Nej, men jag menar där nere. Nej, men fötterna, de har ju klarat sig. Det är liksom det som, det blir väldigt nyfikenhet, väldigt fokus på det. Så när jag har varit ute och föreläst nu, då, jag har varit ändå föreläst i 7-8 år i alla fall, så har jag aldrig gått in på det, för jag tycker det där är, det är som om det handlade om en operation, och så blir du kvinna genom en operation, men så enkelt är det faktiskt inte. Kroppen är viktig och så, men så jag har valt att inte prata så mycket om det. Men nu tänkte jag, nu gör jag det, så har jag berättat det och så är det avklarat. Men jag vill vara noga med att understryka att många i min situation går inte igenom några operationer alls. Man väljer bort det av alla möjliga anledningar. Det är stora och komplicerade ingrepp, och man känner att nej, jag vill inte göra det. Mm. Så det ser väldigt olika ut från transperson till transperson. Varför valde du att göra det? Ja, för mig var det... Det kändes helt enkelt nödvändigt. Därför att jag aldrig har stått ut riktigt med min kropp sådan som den har varit. Att se mig själv i min nakenhet framför spegeln. Nej. Men det var med stor eftertanke. Var du rädd att du skulle ångra det? Nej, det var jag inte. Det var ju det de frågade. Liksom. Kommer du ång? Du vet, det här är ett oåterkalleligt beslut. Det fick jag höra flera gånger. Ja, så jag till slut, det hoppas jag. Jag vill verkligen inte något annat. Men det är en stor operation, och ingen lägger sig på operationsbordet utan liksom, sådär, bara för att man har lust till det.